Ja, vill ni ha CFG eller så här, vilken position ni vill, så adda Swedish Sheep, så ni står där på PS3, så kan jag göra det på MV2, så visar jag bara. Ja, och jag vet inte länge kommer detta, så. Ja. Vill ni ha det för när de är fort? Ta upp snapklassa bara. Och där ser ni att jag är host. Och ska bara... det är svårt att göra med en hand, men jag kan ge sånt här. Jag ska bara... Jag ska ge sånt. Och vilken precis ni vill. För att jag, ni vill ha 10, så är det bara så här. Ja. Och jag kan ge UMP unlocks, sniper unlocks och pistol unlocks. Eller secondary unlocks, pistoler bara. Men jag addar Swedish Sheep på PC:n. Och så kan ni få typ 10 om ni vill. Ja, men det var allt för mig, och hej då.